Då har vi hit 3 vattnet i hit 4 ska vi se på mål 1. Hans Andersson, 2 Tim Eriksson, 3 Patrik Pickotski, 4 Adin Bengtsson, 5 Leo Pekberg, 6 Mikael Stockholm, 7 Erik Wallin och 8 Ola Aulén. I hit 16, hit 1 har vi lite diskningar. Vi hade diskning hit 1 på 6 på felaktig synning. Hit 1 bara 2 på felaktig synning. Hit 1 bara 3 på felaktig synning. Och i hit 2 bara 8 på felaktig synning. Första gången här kan vi bara 3. Gustav Henriksson 3067.